heter Rory Penttinen, tävlingsförare. Efteråt, fast jag slutade om i dieten, så har jag börjat äta rätt. Och här jag är riktigt imponerad. Cambridge-programmet var tuff, men ändå inte så farligt som jag hade räknat med. Jag trodde ju när jag åt Cambridge-dieten att jag skulle vara hungrig, men egentligen var jag aldrig hungrig. Kortsiktigt så gick jag ner 20 kilo på några veckor. Och långsiktigt så är det än idag, så tänker jag på vad jag äter mycket mer än vad jag gjort innan. Jag märker att min koncentration och fokusering under tävlingar är betydligt bättre. Så jag har börjat äta bättre och ha bättre kostvanor. Jag skulle rekommendera Cambridge egentligen åt allihopa. Att allihopa kan ha någonting till vinn på att prova en gång.